Om man tar Pitevardag kryddat med humor, irländsk folkmusik och country, då får man folkrockarna Molly Maguire, som nu är aktuella med sin fjärde skiva. Tanterna behöver oss. Vi åker, är du snäll? Så jag drack för deras kvinnor, jag drack för deras små. Men mest av allt så drack jag för att slippa höra på. Jag behövde inte köra och det kändes helt okej. Sen blev jag full och lycklig, för jag har ingen tjej. Så jag drack för deras kvinnor, jag drack för deras små. Men mest av allt så drack... Om livet runt de 40 och en anad 40-årskris. Det handlar Piteåbandet Molly Maguires senaste skiva 40-årskalas om. Det är bara att konstatera att man inte är snabbast ner för skidbacken. Och när en son är rappare på datorn så är det ett konstaterande. Men det blir ju ett litet komiskt inslag att åren tar ut sin rätt och verkligheten förändras lite grann. När vi började spela då var det mera om fest och party och sådana, mycket sånt där som texterna handlade om. Och historier och berättelser som vi hade hört och sådär som vi byggde texterna kring. Och då, det är väl så att då var väl det mer centralt i ens liv. Molly Maguire bildades för ett tiotal år sedan i Piteå. Och de tre originalmedlemmarna Ola Edeblom, Hans Niklasson och Esbjörn Häggström med rötterna i hårdrocken upptäckte den irländska folkmusiken. Jag var på Irland och lyssnade på traditionell musik. Och så kom jag hem och så pratade vi ihop oss ett gäng. Och så det kändes som att det var inte någon annan som gjorde det här. Och så kändes det som att vi tyckte att det var... bra och rolig musikform att spela och ganska oprövat som live musik här uppe, så då bestämde vi oss att göra det. Slutar från arbetet 5:10. Måste storhandla tills alla i familjen kommer hem. Vi har fått en ny butik, ej andra är sig lik. Dit alla går och handlar, fattig och rik. Kör in på parkeringen som vanligt. Idag har man två nya medlemmar, Björn Hellis på slagverk och Johan Engström på gitarr. Och vill inte längre kalla sig ett band som spelar irländsk folkmusik, trots att nog många norrbottningar ser det så. En matsked irländsk musik och två matskedar country och lite svensk musik också. Det som vi blandar och tolkar. Och någonstans längst tillbaka så har vi väl allihop något förflutet inom hårdrock. Och det har en tendens att lysa igenom ibland då och då. Hur märks det när det lyser igenom? Ja, det märks på våra konserter. Där de säger, då, vi gör något medley där det blir lite tuffare grejer. Då säger de att då får vi annorlunda ansiktsuttryck. Det har jag aldrig reflekterat över själv, men det är folk som har gett sådana kommentarer. Molly Maguire spelar ofta runt om i Sverige och Norge, men väldigt sällan i hemstaden Piteå. När vi spelade under Piteå Dans och Ler så stod det inte en notis i tidningen. När vi spelar nu på Luleåkalaset så var det både direkt sen i radio, en recension i NSD och en recension i Kuriren. Men det är så där. Vad beror det på, tror du? Det är för att man aldrig blir profet i sin egen stad. Helt slut. Ja, det är ingenting mer med det. Bandet håller till i Pepparkakshuset i Furunäset utanför Piteå. Och där har de en egen studio som de själva spelar in i. Men där de också spelar in andra band. Och verksamheten utöver bandet växer. Att leva på musiken är svårt att göra det rätt upp och ner. Då får man vara och spela i stort sett varje helg. Men om man blandar lite olika, jag gör lite andra grejer, så då får man väl ihop sitt levebröd så man kan köpa mjölk till barnen. Man måste ha en ordentlig kaffemaskin. Ja. På arbetsplatsen. För det tror jag när man är en stor, det är så övrigt. Ja, både såna här som fyller år och som gifter sig, såna här karaokeinspelningar och så.
studioinspelningar. Vi har ju tryckt upp lite skivor åt bland annat Peter Spelmanslag. Då satt 25 stycken herrar här och spelade fiol och dragspel. Underbart. Trevligt. Så det är lite olika så att man får ihop verksamheten då. Hur Molly Maguire kommer att låta i framtiden? Ja, nu styr man sina steg mot mer sydamerikanska toner. Ja, alltså jag har ju skrivit en tango nu, så nu vet man inte vad det blir. Men det har jag gjort, och det känns som att man skulle vilja nosa lite grann på det också. Det där lite mer tyngre grejer. Och efter det ska vi berätta om en något annorlunda resa nästan till tangons hemland. Ett skepp kommer lastat med is till Brasilien, men först ska den transporteras från Kiruna med lastbil till Göteborg för att sedan skickas vidare söderut.